i Jardin del Mar, strax utanför Torrevieja centrum, ska jag presentera denna nyrenoverade lägenheten med två sovrum och ett badrum. Från terrassen på framsidan så kliver vi in och hittar vi vardagsrum och kök, öppen planlösning. Bakom där har vi en liten patio med tvättstuga, två sovrum samt ett badrum. Så hittar vi ett trevligt gemensamt poolområde. Söker ni en modern, inflyttningsklar lägenhet så är det helt perfekt för er. Kontakta mig på Scandia Mäklarna för mer information. Välkommen hem.